Nu, idag tar vi en köröl. Det är fredag, men jag måste ta det lugnt här. Så att, det är, vi tar en köröl. Och jag hittar den här. Becks är en före detta favorit. Det är en av de som har varit, av de här lagerna som har varit en klassisk tysk med bra bäska. Som har varit en av de som jag tycker har varit riktigt bra tidigare. Den är fortfarande drickbar, inte på det viset. Men ja, nu ska vi se om den här är samma. Vad fan. Så, klassiska Becks-kapsylen. Mm, det kom lite maltdoft på en gång här, trevligt ändå. Den är ju rätt så vacker i flaskan. Den här har jag köpt på Coop i Torshälla. För den som bryr sig. Så där behöver jag inte göra om den. Och jag tänker inte göra det heller. Jag kommer inte ihåg vad jag betalade. Nej. Och jag skriver inte upp det. Skiter vi i sen. Så är det. Så är det. Det säger jag rätt ofta, va? Jag ska försöka skärpa mig, va? Så är det, va? Skitsamma. Det doftar faktiskt gott här. Nu har jag lite svårt. Jag har varit nere på åten och kärat här. Så jag stinker kära. Så hur jag ska kunna hitta någon doft idag. Jag håller bort händerna då. Men det finns en jättepåtaglig maltton här. Hoppas att den har bäska som lever upp här. För då kan det vara riktigt... Då kan det bli bra. Doften säger att det finns mycket smak i den här. Det är en alkoholfri, en blue, en Becks blue som ni ser här. Och bubblorna stiger vackert och det är vackert så långt. Ja, do or die. Nej. Jag kommer dricka upp den här, men den här håller inte alls vad Becks säger. Det har kommit in en sötma här som inte alls är behaglig. Sorry. Vad de själva har skrivit då. What this brew lacks in alcohol, it certainly makes up for in flavor. This malt beverage, less than 0,5 alcohol by volume, boosts a full, rich, thick head. Ja, det stämmer ju förvisso. Light amber color, correct and balanced bitterness. Ja, det gör det också. Men det som finns, det som de har försökt kvittera upp den här alkoholsvagheten är ju med en viss sötma. Det finns en honungssötma här och den passar inte här. Utan den så hade den varit en bra Becks, men den är inte bra. Alltså den är inte äcklig, men det är inte bra. Vi kommer inte upp i 3, vi kommer inte upp i 2. Vi hamnar på 1,5 någonstans. En god alkoholfri öl som faktiskt smakar lika bra som originalet är någon som har skrivit. Den personen måste ju ha knarkat. Antiappsnittet på den här 2,18. Inte bra. Men här ska ni höra. Ratebeersnittet 1,61. 10 still, 0 overall. Det är nog fan det sämsta jag har sett någonsin. Och det kanske jag... Så dåligt tycker jag inte den är. Men den är inte bra. 1,5 kanske. Ska jag köra det? Ja. 1,25. Så är det. Hej.